Mats Wilander kämpar som bäst mot Ivan Lendl i US Open. Om en halvtimme så tar vi över sändningen här i TV2. Det innebär att kvällens avsnitt av Par i brott kommer något senare än planerat. Klockan 22.15 börjar det. Kampen för jorden är en serieprogram som behandlar de allt mer överhängande miljöproblemen. Varje programvärd tar upp ett angeläget ämne på ett personligt sätt. Och ikväll gäller det luftföroreningar. Och det är miljöredaktionens Bo Landin som inleder serien.